Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin, på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Nobelpriset i litteratur. Äntligen. Äntligen har vi nått den här punkten i målet, och jag säger det av det skälet, och det menar jag liksom inte bara för tingsrätten eller för åklagaren eller för oss försvarare, utan för allt för Robin Mörmans del. Äntligen är den här väldigt, väldigt långa processen över för honom och för hans del, förhoppningsvis. Robin, han har ju hamnat lite, eller är i en lite speciell situation i det här målet. Han har ur flera perspektiv, ska jag säga det. Han har då erkänt två gärningar, det som har lagts honom till last. Och det ska ju ske sedvanlig aspiration på detta. Han började tidigt i den här utredningen att berätta om vad han har varit med om och skälen för det. Utan omsvep så lämnar han uppgifter om sin brottslighet och även annans brottslighet. Det är ju så att jag som träffade Robin i början på den här processen när han var anhållen och sedermera häktades och så småningom också började höras i målet, så var Robin chockad. Han mådde inte särskilt bra. Han hade blivit gripen av polis med en större mängd narkotika i sin bil. Han hade en större mängd narkotika hemma. Mycket tidigt i processen växte det fram ett erkännande att han ville göra ett, om jag använder ordet, bokslut på sitt tidigare liv och beslöt sig då för att lämna uppgifter på det sätt som han har gjort. Att en berättelse på det sättet växer fram, menar jag, är inte konstigt. Att kanske inte alla detaljer kommer med, allting man kanske inte berättar först utan man tänker efter och sedermera liksom lägger till och förklarar. Det är inget konstigt, vill jag påstå. Det som är väsentligt, som jag menar, det har ju åklagaren redan belyst i för sig i hans uppgiftslämnande, det är redan när han liksom grips på platsen ute på Bullandö Marina på Värmdö. Det är att han till en polisman som griper honom säger att jag kommer få problem, jag har narkotika i bilen. Han har också därefter börjat berätta lite vad som har liksom föregått den här händelsen, att han tar emot den här narkotikan. Han har då lämnat uppgifter allt efter bästa förmåga. Nu när vi sitter här idag, det är nästan eller drygt 2 år sedan han började lämna uppgifter. Och det är klart att det kan finnas minnesluckor, det kan finnas detaljer man inte riktigt minns, men i de fall han har blivit konfronterad med sådana liksom uppgifter som man kanske kan uppfatta som något avvikande eller annorlunda eller liknande, så har han på ett väldigt bra sätt förklarat detta. Och det är naturligt att att det är på det sättet. Men det är i vart fall ingenting som påverkar så att säga, den sammantagna uppgiftsvärderingen av det uppgifterna lämnar. Utan jag menar, precis som åklagaren säger, att hans uppgifter på det sätt som han säger, det kan läggas till grund för rättens bedömning. Och det har ju åklagaren också pläderat för. När det gäller Robins, om man säger roll eller så att säga straffbara roll i det här, så menar jag, så finns det anledning att kanske se det lite annorlunda kanske än vad åklagarna har sagt. Som jag uppfattar åklagarna idag i slutanförandet, så ger man inte egentligen Robin Mörman någon egentlig roll. Han har ingen del i det här nätverket på det sättet. Och det vill jag påstå, om jag förstår åklagarna rätt, så menar jag att det är en riktig bedömning att han har ingen egentlig roll i det här, utan han är en mottagare av det andra partiet. Han har ingen uppfattning eller styrande roll över vad som tilldelas honom, utan han blir beordrad och tillsagd att åka och plocka upp det här partiet ute på Värmdö. Han kanske inte då i det omedelbara han vet att det är ett större parti, han har en vag uppfattning om hur mycket det är. Men jag menar att man ska ju som sagt inte heller lägga till grund, sätta för stort fokus, så att säga, på art och mängd resonemang numera, utan man ska ju se lite grann till den enskilda rollen. Och han tar emot det här partiet, han tar det väldigt kortfattat, han skulle förmodligen haft det väldigt kort, under väldigt kort tid, för han skulle transportera det vidare till sin uppdragsgivare. Att det blir extremt kort, det beror på att han grips, men det har förmodligen ändå varit tal om en mycket, mycket kortvarig befattning.
Han är, vill jag betona återigen, han är mottagare. Han är inte transportör i den meningen att han levererar någonting, utan han ska bara vara en mellanhand och förse då sin uppdragsgivare med detta. Robin Mörman, han har en underordnad roll. Han är mottagare, transportör och i förekommande fall då lagerhållare. Ingenting annat. Han har visserligen, vilket han har erkänt, varit med om att skicka iväg en del kuvert som fanns hemma i hans bostad. Men de har han ju förklarat varför han gjort det och på vilket sätt. Han har blivit pressad och tvingad till att göra detta. Mörman är inte en del av något nätverk, vill jag också återigen betona. Den enda person han har kontakt med och den enda person han faktiskt känner till någonting om, det är ju Jakob Jokader. Han känner inte till vem som ska transportera den här narkotikan upp till honom till Stockholm. Han känner inte till vem som är avsändare. Han har ingen del av något form av nätverk eller en krets. Och jag vill påstå att om han hade varit del av ett större nätverk eller en krets, med tanke på de enorma resurser vad det gäller tvångsmedel, så hade hans namn dykt upp, hans röst hade hörts på telefonavlyssning eller motsvarande. Ingenting sådant finns. Han hade funnits säkert med om han hade haft någon roll i det här. Och det har han alltså egentligen inte, utan den är klart underordnad. Vilket har naturligtvis en betydelse när man sen ska snegla på bruttostraffvärdet. Det vill säga innan det blir frågan om det här avdraget som ska ske enligt 29 kapitlet 50 A-paragrafen. Så att jag menar, där får man ta sitt avstamp lite grann för tingsrätten och fundera på liksom vilken roll, lägga bort kanske mängdfokuset i första rummet och titta på vad är det Robin Mörman faktiskt har gjort. Det är också värt att notera att Robin Mörman själv, han har ju liksom inget intresse eller möjlighet att påverka det här i någon egentlig utsträckning heller. Han får en ytterst liten blygsam ersättning, 30 500 kronor för att göra detta, vilket får anses vara en oproportionellt låg ersättning med tanke på det enorma risktagande som han faktiskt gör. Så att Robin Mörman, han har i princip varit någon form av redskap, eller mer eller mindre då kanske behövligt, men det är uppenbart har ju han varit utbytbar, för det ska ju tydligen vara ett parti som skulle varit på väg till Stockholm då redan i mars månad som han berättade om, men där är ju en annan person som är mottagare, så han uppenbarligen har varit helt utbytbar. Robin Mörman har också berättat att han har satts under press och känt sig tvingad att delta i detta han har gjort. Och det har ju åklagarna också i och för sig pläderat för, och då leder man ju fram till då det straffvärde som kan komma att bli aktuellt liksom rent bruttovis, som jag sa från början. Jag menar att straffvärdet kanske ska beräknas från på ett annat sätt än vad åklagarna pläderade för. Åklagarna, som om jag förstår hur man menar, så skulle bruttostraffvärdet vara i princip, för att, och Högsta domstolen har sagt att det ska avgå 30% från bruttostraffvärdet. Då skulle Mörman ha 12 års fängelse minus 4 år och skulle leda fram till 8 år. Det blir ett oproportionellt högt straffvärde med tanke på hans, om jag använder, blygsamma roll i det här. Jag menar att man kanske ska ta sin avstamp och titta på att minimistraffet för synnerligen grovt narkotika är 6 år. Har man 2 stycken med aspiration synliga grova narkotika, då hamnar man på 9 år. Minus då 30%. Så jag skulle påstå att Robins framräknade straffvärde bör vara runt 6 år. Och det gör det att man ska också i det här fundera på vad som mer kan ha sitt värde när man ska titta på Robins straffvärde. Och det första jag tänker på, det som jag sa när jag sa äntligen inledningsvis, det var det faktum att Robin Mörman, i likhet med många andra här, har suttit häktad under väldigt, väldigt lång tid. Över 2 års tid med restriktioner. Det är något som också ska tas med i bilden. Robin, som jag sagt, har varit behjälplig till polis och åklagare, och då inte bara som sagt för egen medverkans del, utan även för annans medverkan. Det är de 2 tangenterna som finns i den bestämmelsen. Så att han träffas så att säga dubbelt av det som är så att säga möjligt att få rabatt för. Och det ska han ha ordentligt. Det som är också att ta in i bilden, att Robin berättar om sin egen del detta. Han vet att han får en ytterst kännbar påföljd. Han får en påföljd också dels i att han så att säga har varit färdighörd. Hans utredning har liksom varit klar.
han har suttit och väntat på andra personers utredning ska bli klara. Medan, för i princip var han färdighörd för ett, nästan ska säga ett år sedan och suttit i häkte och väntat på denna rättegång. Och det är också en omständighet, menar jag, som rätten bör snegla på. Sen är det också det som åklagaren lyfter för och som också rätten förstår, att Robin utsätter sig själv för en oerhört stor risk i det han har gjort. Genom att berätta på det sätt som han har gjort. Robin själv sa i hans huvudförhör något i stil med att andra verkställer sitt straff medan jag får livstid. Han kommer att behöva leva med en hotbild under verkställigheten, faktiskt under häktningstiden och nu även när den dag han kliver ut som en fri man som anstaltens grindar. Han kommer att behöva ha ett skydd eller förse sig själv med ett skydd på något sätt. Och det är naturligtvis också någonting som är värt att notera, att en lagstiftning som ska hedra personer som är beredda att berätta på det sätt som han gör måste ju också hedras av tingsrätten på något sätt, som ger ett, liksom ett uttryck för att det är faktiskt värt att göra detta. Det ska vara värt att ta den här risken, värt att, berätta på det sätt man gör och lägga korten på bordet. Och jag tycker att det finns all anledning att hedra Mörman i det civilkurage han visar genom att göra på detta sätt. Och det som är, tycker jag, som jag sa här också tidigare, att det är att det här är ju i helt intentionerna med den lagstiftning man ändrar 29 kapitel 5 paragrafen. Att det ska vara meningen att man ska våga berätta. Men då måste det finnas en morot i andra ändan att det faktiskt ger ett rejält resultat. Och det måste Mörman faktiskt få. Åklagarna sa i sitt slutanförande här under gårdagen, och det tycker jag var väldigt bra uttryckt. De sa det att man kunde ju bara, det var ju uppenbart ska jag säga, hur Jakob Jokader uttryckte sig om Roman Mörman och hans sätt att förhålla sig till de uppgifter som faktiskt han lämnade. Och det talar nog sitt tydliga språk. Och jag tycker att, som sagt, att det här måste tingsrätten ge Mörman någon form av reveny av att han har gjort på det sätt som han faktiskt har gjort. Och jag sa ju det att jag tyckte att det här kanske åklagarna siktade lite väl högt när de sa att Robin Mörman ska ha 6 år. Eller 8 år. Mycket uppskattat från Robin Mörmans sida och naturligtvis även från min sida att man har valt att ge om den här rabatt, att man använder påföljdsrabatten. Men jag tror att bruttostraffvärdet är lite väl högt räknat från åklagarnas sida. Man måste ju också i det här läget snegla lite på vad andra personer i det här målet som har andra roller, vad de får för påföljder. Det ska ju också finnas en sån här rimlig proportionalitet i det så att säga, som man markerar och vad man vill markera med att utdöma olika långa fängelsestraff. Jag nämnde att jag tyckte att det skulle kunna låta rimligt med 6 års fängelse. Jag angav skälen för det. Jag menar att ett synligt grovt narkotikabrott, som jag sa, är 6 års fängelse minst. Ett ytterligare, det blir 3 år, det blir 9, och sen ska han ha minst 30% avdrag. Och då ska man ju också, vilket det saknas praxis på, inte tagit hänsyn till den faktiskt väldigt långa häktningstid som ska läggas in i förstone innan man börjar avräkna rabatten. Och det gör det att man kanske skulle kunna komma ner till runt 6 år, möjligen kanske något halvår under också, utan att för den skull så att säga komma i konflikt med det allmänna rättsmedvetandet och vad det här handlar om. Så att jag tycker att där bör tingsrätten ta sitt avstamp i de funderingarna. Och så att säga, jag ber tingsrätten beakta hans roll i detta. Han befinner sig längst ut på tallinjen i princip. Han är en mottagare, han tillhör inget nätverk, han är enkelt att hantera som en kurir, om jag använder ordet på det sättet, med den praxis som finns när det gäller att se på personer som har den rollen. Nu känns det ju lite som det var historia under covidåren, men man ska ju också tänka på det jag sa förut med häktningstiden. Det var under post-covid. Det var mycket, mycket svårt för de som satt häktade att få besök. Det var problem med den sociala kommunikationen för folk med restriktioner i synnerhet.
Och det gör det också att det finns en anledning att, och där fanns det ju en viss praxis som var utbredd kring domstolarna rörande häktningstider under den tiden. Jag menar, snegla på det också och fundera. Jag tror att ni kommer fram till resultatet. Jag hoppas det som jag pläderar för. Och då ska jag väl säga så här att nu finns det ju så att jag har kommit fram till egentligen slutet av mitt slutanförande och då är ju då häktningsfrågan och Robin Norman har inget häktning eller frifotsyrkande. Det skulle naturligtvis rätten ex officio överlägga och nu frånföljer ju åklagaren också yrkandet om att det skulle kvarta några restriktioner för hans del och det har jag absolut inga synpunkter på. Men för Robin Mörmans del är det viktigt att han får en, så att säga, och jag tror också för det allmänna rättsmedvetandet och mot bakgrund av intentionen med den här lagstiftningen att man skickar den signalen att oavsett vilken typ av brottslighet det är, oavsett om man befinner sig i utkanten eller bortom ett nätverksrelaterat brottslighet som åklagaren påstår eller personkrets, det ska löna sig att vara ärlig, ärlighet ska vara längst och ge dem den möjligheten att gå vidare med och en chans att snabbt komma tillbaka på fötter. Med de orden överlämnar jag målet. Tack. Tack så mycket. Då var det advokat Olof Wettermark. Ja, tack.